Just oj, nu, oj, kommer, oj, oj, oj. Nu kommer Norrköping i ett superläge. Friläge. Och är 2-0. 2-0. Det är 3-0 till IFK Norrköping. Det är samma skillnad i alla fall. Och vi gratulerar IFK Norrköping till SM-guld 2015. Kolla fansen, herregud vad glada de är. Kolla. Ja. Gåshud i direktsändning. Kolla vad de firar, det här är underbart. Oj, oj, oj. De vet ju att guldet är i hamn nu. Du ser, nu börjar de titta, jubla. Titta, titta. Jag hoppas att domaren blåser av nu, att de inte ens sparkar igång matchen. Titta, vad underbart. Så att de titta, får fortsätta det här målfirandet. Det här målfirandet får övergå till ett guldfirande. Det hade varit fint. Ja, det hade varit jättefint. Nej, jag får gåshud av sånt där. Det här är finare än det här. Det kan inte vara det.